Och här har vi Simon som har skrivit det här stycket, så att säga, ur stycket som du har då hackat, eller hackat sönder. Som du har byggt upp förstört. Nej, Simon Kölle, du är jättevälkommen. Vad har du för förväntningar? Ja, det ska vara bra. Men du, vad tänkte du när du skrev det här? Har du tänkt något speciellt som du skulle vilja att det blev till slut? Nej, jag drömde den här melodin från början. Så vaknade jag upp en morgon och så tänkte jag, hade jag den här melodin i huvudet? Och sen så tänkte jag att ja, men den borde... Ja, han. Världen får höra. Ja, precis. Det låter ju som värsta Mozart. Mm. Ja, det är inget fel på självförtroendet. Nej. Det är klart det inte ska vara det. Hur går det då att föra över detta till en sån här stor orkester? Ja, orkestern är ju fantastisk. Det är som en, att vara tonsättare är egentligen det bästa yrket. Det är som att gå omkring på en blomsteräng och så finns det fagottblommor och bastrombonblommor och en och annan kaktus. Och sen så ger man ett fång till Niklas här som liksom håller ihop alltihop. Och så får du blommorna sen. Spännande. Vad heter verket? Vill du presentera dig själv i kameran där? Lennart, står det då? Verket heter Kattis strof. Varsågoda. Thank you.
Jag vet inte vad ni säger. Jag tycker det är helt fantastiskt. Det var alldeles lyckliga det här stycket. Bra jobbat tycker vi.